Fermen skal svittes. Rinn og gjør det for en. Klikker rød for alt, jeg bliver tænke i. Sjælder som er der 1 million lupper. Fermen. Hallo i hele avgården, og velkommen til et fruktansvært varmt og klibbigt og jævligt avsnitt av Leffes himmelbrennetist. Jeg er selv kollegen 70 grader, kjennes det som. Jeg svitter så over alt, så jeg blir rent tukig. Men jeg tenkte deg at når det har vært så jævlig varmt og sånt, wait, så var vi faktisk i Kivik på Österlen. Fruktansvært jævla trevlig plats. Jeg åkte dit der ifall ni har vägarna forbi her i Skåne. Österlen, Kivik. Det stavas som det låter. På båda hållen faktisk. Och ja, vad kan man då göra där? Jo, det är ju ett musteri som är på Kivik. Och där var jag och köpte in lite ny dricka som jag ska testa här nu framöver. Och den första, det blev faktiskt... Fan, nu så väntar jag inte. Det var ju så en jävla länge sedan jag spelade in detta här, så jag vet inte fan om min himmelbrännetesten nu säger någonstans. Nej, skit i det. I alla fall, här har vi då vad jag ska testa. Det är läsk. Den är ju från Fontaine. Bryggeri Labrinatorie skitsamma. Det är smak av persika och lavendel. Det kan ju vara fruktansvärt jävla rimligt. Karaktär bubblig. Det är volym, men det är på 33 centiliter. Så att ja, det är visst för. Det står faktiskt här, lämna utvärdering smaksnabelavfontaine.se. Det kanske man får göra. Eller så får man tagga dem så får man säga vad det är. Ja, skit i det. Jag ska ta i alla fall öppna den här. Ja, den var bubblig. Jag lägger hål om nävarna här. Så. Nu har jag inget glas som är rent. Här är allting skitigt. Skit i det, jag dricker flaskan. Så att jag tar den traditionella lukteriet. Oh, den luktar riktigt med persika. Det tyckte jag. Det luktar gott, det luktar inte alls lavendel. Så att det var lite trevligt. Jag trodde faktiskt att det skulle vara lite konstigt där med lavendel. Men det var fruktansvärt gott faktiskt. Helt otroligt. Det smakar persika. Och så... En liten känsla av lavendel. Den var faktiskt riktigt god. Läskande. Fruktansvärt bra. Ja, det är helt klart att rekommendera, det kan jag säga. Om ni åker till Kiviks musteri så leta upp då läsk från Fontaine. Det här gör jag faktiskt hela 5 poäng av 5 möjliga. Han var riktigt god denna. Skulle kanske varit lite kul. Men ja, jag var lite sådär halvsenil. Så jag glömde att jag hade dem i pussen. Så att jag har glömt att sätta dem i kylen. Men skit i det. Den var jävligt god i alla fall. Jag blev fruktansvärt förvånad. För det är ju en konstig smakvariant. Lavendel är ju en blomma. Den brukar man ju inte ha i läsk och sånt. Kan man kanske eventuellt ha det i brännvin. Men ja. 5 poäng av 5 möjliga. För det typ av mig. Så att ja. Nästa gång. Då ska jag testa någonting annat. Som kommer ifrån samma företag. Vad fan heter de nu? Fontaine heter de. Ja, ni säger. Alltså hjärnan har blivit rätt mosig nu efter den här jävla värmeböljan. Så att, ja, men skit i det. Vi hörs i nästa avsnitt. Hej svejs på er. Puss på knäskålen.